Hallå? Jag ska visa här om man använder någon rekursiv formel på min räknare. Och då ska vi börja här med att radera listor, bara visa hur man gör det. Ska göra det här flera gånger. Jag kan trycka 4 här istället. Så. Detta är då för 10 till 2 stats. Det står 10 till 3 här på den här emulatorn. Men 10 till 3 är samma sak, samma sak som inräknas som 10 till 2 stats. Däremot 10 till 2 enbart, det är inte samma sak som 10 till 3. Men 10 till 2 stats är. Ja, då ska vi starta här då. Och då tar vi här och lagrar 2 i n här. Variabeln n. Så. Det är en speciell talfil här vi kommer köra som exempel. Och sen då. Så. Då sparar vi 2 i element 1 i lista L1. Ja. Det är 2 lagrat här. Sen tar vi den här lite större formen nu. Vi ser. Jag trycker här på tangentbordet på datorn istället. Sen måste jag ändå ibland trycka på knapparna här. Då tryckte jag shift här istället. Så. Och sen så kontroll där för den. Men det är ingenting viktigt vad man inte vet här. Om man inte kör emulatorn. Det är lättare att skriva det här på inräknat, för då kan man använda alla fingrarna. Sen går ju tilldelning här från vänster till höger i grafräknaren. Det gör de i de flesta då. Så. Sen ska vi laga det i n då. Sen ska vi ha flera kommandon på samma kommandorad. Flera instruktioner och då får vi ta kolon här då. För att ha flera satser. Ja, just det, då ska vi öka här en med ett. Och sen ska vi visa svaret då. Sen ska jag trycka Enter här då för att räkna ut det här. Och då får vi nästa värde i följden, alltså L1 av 2. Det blir 6 då. Och sen ska vi då trycka Enter här och då trycker man Second och Enter så får man Enter. Sen trycker man Enter här då så kör man den här raden en gång till. Så då slipper man skriva in program utan man kör det här i kommandoradskretsnittet här. Så. Det funkar inte riktigt.
Och så funkar de. Då får vi fram alla talen och talföljden då. Så. Sen ska man kunna se den här talföljden också. Men jag har inte gjort inställningar för det. Men det går att... Ja, det finns ett sätt här som man kan göra. Det är att man trycker så här. Då visas värdena och sen kan man rulla i sidled så här. Rulla tillbaka också. Och det funkar ända tills man skriver in nästa beräkning. Ja, så då har jag visat här hur man skriver in en geometrisk talföljd på rekursiv form här. Ja, då sen kan du köra det här i Python också.